Turtles, turtles, turtles. Kör den bara. Jo, snälla. Pröva, pröva. Pröva. Det du kan. Hässon, hässon, hässon. Bränner då. Kom inte med alla, kom in. Det blir lite mer musik nu, ja. Är ni redo för det? Ja! Kan ni komma lite närmare era gamla... galoscher. Ja, våga sig lite närmare. And tell everybody inside the house.